Så kommer det ett band från Ljungby som heter För fan! Om bara strax där, ja. Ska vi... Töjan med... Finns det ingen bensin här? Kyla. Sjunga den till Gustavs boys. Boom. Ja, kör vi sista låten. Höger gitarr så har vi Johan Gustafsson. Han står här. Kom igen, kom. Yeah. På vänster gitarr har vi Anders Brandlund. Basen går som tåget. Och han heter Simon Waltoft. Yeah. Trummorna sköter mycket väpnare. Nu ska vi spela vad där. Yes. Och sen har vi Alex Store, Alex Snoden, Jonathan, kär på honom många namn. Down, down, and the place where it's higher, and it's more, more, more.
Jag kommer.